Här festar Camilla på gardenpartyt i Brostjön för en kvarts miljard. På mingelfest för 4000 gäster, iförd världens näst dyraste rosa diamant. Igår var det gardenparty på Buckingham Palace, ett jättekalas där kung Charles, 76, och drottning Camilla, 76, var värdpar på det exakt 21 mm höga gräset. Prins Edward var sidekick och denna gång var det folk från kultur- och nöjesbranschen som hade bjudits in. Vart man såg stod det kändisar från brittisk tv, och som vanligt gick det åt tiotusentals snittar och ännu fler koppar te. Mitt i allt detta gled drottning Camilla alltså runt i sin rosa kappa och galet dyra brosch. En tuff brud i lyxförpackning, det är ju inte många som skulle våga sig ut bland 4000 hårdminglande gäster om man bär juveler för en kvarts miljard. Men Camilla tvekade inte, hon festade obekymrat vidare i sin miljardbrosch, så unik att den skulle behövt en egen säkerhetsvakt. Drottning Elisabeths rosa diamant. Brostjön pryds av en narciss i miniatyr, toppad med världens näst dyraste rosa diamant, en sten på 23,6 karat som drottning Elisabeth fick när hon gifte sig år 1947. Sex år senare skapade juvelerarfirman Cartier denna Cléno de Platina, som brukar räknas som näst finast bland Elisabeths legendariska brorskär. Gardenparty på Buckingham Palace. Detta var årets andra jättefest på den enorma gräsmattan utanför Buckingham Palace i London, och därmed har den kungliga gardenpartysäsongen definitivt sparkat igång. Ett av årets säkraste sommartecken. Dörrarna till The Carnarvon Room slogs upp klockan 16 och ut på terrassen kom Charles och Camilla, till tonerna av God Save the King.